I figuren är AB en rät linje. Och hur stor är då den här vinkeln Y? De här två är sidovinklar till varandra och tillsammans så är den här vinkeln plus den där vinkeln lika stor som 180 grader. Så jag har här att 180 grader är lika med 3 Y plus Y. Så jag har alltså fyra stycken y som är lika med 180 grader. Och nu byter jag plats på gradantalet och antalet y. Så jag har fyra stycken y här. Det är lika med 180 grader. Sen dividerar jag det här med fyra. Så jag delar med fyra där. Delar med fyra där. Så får jag att y är lika med 180 genom fyra. Och det blir... Eh, vi kan Förenkla det här först. Vi delar både täljare och nämnare med 2. Så får jag 90 delat med 2. Och så delar jag 90 med 2 så får jag 45. Så y är lika med 45 grader. Så där. Så y är lika med 45 grader.